En stor del av vår tid tillbringar vi i möten. Kanske är halva din kalender uppbokad av möten, kanske till och med ännu mer. Och alla de här mötena kanske inte är effektiva. Vi har nog alla suttit i möten där presentationen dragit ut på tiden eller där någon dominerar på andras bekostnad. Här kommer du få en mängd tips på hur du kan utveckla dina och din organisations möten. Jag vet att alla inte har samma behov, samma utmaningar eller behöver samma tricks. Men jag tror faktiskt att det kommer att finnas någonting för dig, vare sig du har stora eller små möten, vare sig du leder möten eller medverkar i möten eller vill utveckla din organisationsmöten. Så här kommer mina bästa tips. Välkommen!